Anton, vi börjar med målet senast. Vad säger du om det? Ja, det var ett bra mål som jag såklart får vara nöjd med. Det var ett väldigt viktigt mål också i det skedet och skönt att göra på det sättet också. Hur gick tankarna när du sköt? Först och främst så försökte jag komma förbi på kanten där, eller lite snett in. Fick en bra tvåfotare tror jag det var nästan. Och får mittbacken där ur balans och sen kan jag slå in den i bortre. Och det var inte så mycket att fundera på egentligen, utan när jag väl vände upp det så såg jag att det var ledigt bortre. Så fick till en bra träff också, så det var riktigt bra. Hur högt rankar du det målet av dem du har gjort? Jo, men det får väl vara med någonstans där uppe faktiskt. Kanske en av topp tre där någonstans, skulle jag säga. Vad tror du om matchen imorgon? Jag tycker nog att Norrby kan, det är ett tungt lag att möta här. De är fysiskt starka och tycker samtidigt att vi höjer oss i andra halvlek här mot Brage och känner att vi har ett bra självförtroende från den matchen när vi går av matchen där och kommer lite högre upp i press i andra gentemot första som jag tror att om vi får till det spelet imorgon så tror jag att vi har en bra chans att stressa om lite och få ett bra spel själva också. Så det känns positivt. Du bodde ju i Borås tidigare. Känner du många i Norrby? Ja, jag har faktiskt spelat med några i ungdomslaget i Älvsborg där, så att det blir kul att möta lite gamla kompisar. Några gliringar inför matchen? Jag har inte hunnit snacka med dem så mycket än. Bara önskat lycka till så bara och snacka lite snabbt. Men det blir väl lite mer imorgon kanske. Vad tror du blir avgörande i matchen? Jag tror nog att det kommer nog vara ganska tajt till en början och att försöka hålla ner på bolltappen och få mycket avslut, så tror jag att det kommer vara en bra match från våran sida. Och går vi tillbaka lite mot andra halvlek där mot Brage när vi kommer upp lite och får in lite mer bollar och lite mer längre anfall, så tror jag att det kommer vara till vår fördel imorgon. Hur känns formen nu? Känner du att du är på G? Ja, absolut. Nu har jag spelat lite mer här på slutet och fått upp lite bättre flås och lite mer kraft i benen, så att det känns helt klart uppåt. Hur är det att spela på nya arenan? Jo, det är kul. Det är kul här. Så nu hoppas man bara på att vi kan göra en riktigt bra match här också. Ja, vi har fått med rätt bra resultat här innan, så väntar vi fortfarande på att göra den här riktigt, riktigt fina matchen här i år. Och vi får absolut sikta på att det kommer imorgon. Tack så mycket. Tack. Hasse, match mot Norrby imorgon. Vad tror du om den? Ja, det blir ju som alltid en intressant match. Norrby har ju sin spelstil och vi har vår. Det blir lite annorlunda jämfört med Brage som vi mötte förra gången. Så att, jag förväntar mig ändå att det jag har sett, att det blir ganska böljande spel. Att det blir lite mer fram och tillbaka. Och, jag hoppas att vi kan ta 3 poäng. Vad säger de matchen senast i Borlänge? Ja, vi började inte speciellt bra, utan vi gav oss ett handikapp med 0-2. Men vi visade bra moral, bra fighting spirit och vi gav inte upp. Och jag har 4 mål på Brage som har varit starka på sin hemmaplan. Det är ju jättebra. Så att, det får vi vara nöjda med, att vi var effektiva jämfört med Öster där vi inte alls hade den effektiviteten. Så hade vi det mot Brage. Och framförallt vill jag lyfta fram den här arbetsinsatsen som var jättebra. Att alla krigade och fightades in i det sista. Vad ska vi se upp med imorgon? Ja, de har ju ett spel som bygger mycket på lite längre bollar och ett väldigt bra inläggsspel har de. Och det gäller att vi är noggranna i det här inläggsspelet framförallt, för det är ett viktigt vapen som de har. Och sen så är Järsevatt forward alltid på hugget och en skicklig målskytt som vi också får lite koll på. Tänker du kring startelva nu? Hård konkurrens? Ja, det är precis som det ska vara. Det ska vara hård konkurrens och det är bra för en tränare man har lite att välja på. Då kan man välja lite utifrån dagsform och lite efter taktik och göra lite förändringar och försöka spela de som man känner passar mot motståndet eller de som är heta. Så det är bra att jag har lite att välja på. Så att, vi hade en bra träning här idag. Jag får fundera lite på hur det ska se ut till Norrby. Hur är läget med Chatto nu? Chatto ser bättre och bättre ut och jag gjorde U21 match nu igen och han kommer vara med i truppen imorgon, så att det är kul att ha han tillbaka. Han betyder mycket för det här laget, det är en skicklig spelare.
Vad fäller avgörandet imorgon tror du? Jag tror att det är laget som många gånger för har effektiviteten. De här målchanserna som man får i det här böljande spelet, det gäller att sätta dit dem och inte tro att man får så många fler, utan de man får gäller att sätta dit. Och det lag som kan vara mest effektiv tror jag kommer vinna match. Vad säger de om VD:s mål sist? Ja, det var ju fantastiskt. Det känns som vi har någon sån här spelare nu som kan bryta mönstret lite och göra lite på egen hand. Och det var ju ett riktigt viljemål. Han tog sig förbi flera spelare och tryckte in den i bortre hörnet. Och han har ju haft en liten tuff uppstart med vinterträning som har varit lite sämre. Nu är han kanske in ganska sent i laget. Men nu känner man att du börjar han bita sig fast och börjar återhämta sig bättre. Efter han gör en aktion i matchen så återhämtar han sig bättre. Och det var en fantastisk prestation som tog in oss i matchen på allvar. Mer sånt hoppas du på? Ja, just det som jag sa, att ibland kör man fast och det är lite status quo och liksom bägge lagen tar ut varandra. Då behöver man en sån som Anton som kan kliva fram och bryta mönstret. Och Kissam är också sån där som kan göra det, Erik Persson. Vi har några stycken som kan kliva in. Stoffe är också sån där som kan göra det där minst man anar. Sån avgörande faktor, lite x-faktor där. Och det är viktigt att ha flera sådana i laget och det tycker jag att vi har. Tack så mycket.